Ooh. Ooh. Hey. Whoa, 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 hey, hey, hey. Wait. Yeah, wait.
Hey! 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 Way! Hey! Flee! Oh.
Vedi? Oh, oh, forte. Scattei. Tieni. Ma non tieni. Arkadaşlar ben hey. Ma, oh, varför? Missoni kan inte vara smutsig. Ja. Du vet hur mycket jag älskar dig. Kan inte låta det bli smutsigt. Ska jag hjälpa dig duscha? Jag ska göra skönt. Vill du ha hjälp? Nej, Jag nej! får fixa själv. Kom och duscha. Va? Get you asante. Venga. Sluta! Okej, förlåt. Jag älskar dig. No. Inte that one. Get det. Okej, gå och duscha. Gå och duscha. Det är bra. Och kom, ska se hur man gör. Undvika vatten här. Kom. Kom och se. Där. Den här måste vara inte. Inte? Va? Man stänger här. Mm. Det måste vara kolla, kom och se. Nej, va? Det måste vara inne där. Så. Inte ute. Om det blir ute så kommer vattnet ute. Det måste vara inne där. Så det är det. Mm. Oh my god. Ah.
Da. 5, 4, 3, 2.
Hah? Hah? Oh, mati. Tuh, ah.
What?
No, no.
Vai torrando, só vou pegar.